Massmordet, terrorattacken mot Charlie Hebdo i Frankrike, mordet på politikern Theo van Gogh, mordet på den franske läraren Samuel Paty. Det är en lista som kan göras hur lång som helst och det förstår ni. Och vi är där igen nu. Brinnande ambassader, svenska flaggor i brand, hot om terror, krav på lagstiftning för att blidka människor som anser att deras religiösa regler inte gäller bara dem själva, utan också alla oss andra. Och Det handlar ju inte egentligen, om vi ska vara ärliga, det handlar ju inte om att någon enskild person eldar Koranen. Det är inte det det är fråga om egentligen. Det handlar om att man vill ha en ursäkt för att vara kränkt. En ursäkt för att få vara arg och utöva våld mot otrogna utövar våld mot samhällen och system som inte är islamistiska och paradoxalt nog inte fullt så misslyckade och trasiga som deras eget.